hjärta. Absolut. Det är dina böcker. Ja. Nu sitter vi ju mitt i smeten här under pågående Almedalsvecka. Och din nya deckare utspelar sig just nu under politikervecka på Gotland. Hur tacksamt var det att plocka upp den här miljön till en deckare? Det var ju väldigt, väldigt tacksamt. Och det är ju i sig, boken utspelar sig faktiskt mest i teatervärlden, men den tar sitt avstamp i Almedalsveckan. Och det är ju det här myllret, det här folkmyllret och allt som pågår. Det är ju klart att det finns ju väldigt mycket man skulle kunna plocka ur. Historien börjar med ett mord på en kvinnlig politisk journalist på ett hotell då här i närheten. Varför blev den journalisten inte en politiker som du tog livet av? Det har sina förklaringar tror jag om man läser boken. Så att det passade bättre med en journalist helt enkelt. Men det är inte bara mord och brott i boken. Det handlar också en hel del om vardagsbekymmer och sex och vuxna hjärtan. Hur viktiga är de ingredienserna för att det ska bli en bra deckare? Det är ju framförallt mycket kärlek i den här nya boken, den sista akten. Det är en väldigt osande kärlekshistoria och det har jag aldrig skrivit om förut, så det tycker jag var väldigt kul. Men för mig är det ju så här att jag vill gärna skriva spännande böcker och